Hej, hallå. Sitter du ute? Klockan är skitmycket mitt i natten. Har mobilen som lampa. Jag vet inte om det är så bra och smart, men ja. Idag har varit fruktansvärt. Alltså jag har gråtit och gråtit och gråtit och jag mår skit. Har sån värk i kroppen så det är inte sant. Har ju varit och lett sängbenarna uppe på vinden väldigt många gånger, typ känns det som. Och baxat lådor, alltså min kropp orkar ingenting. Och idag ska jag guida min pappa på telefon. Han hör så dåligt nu så det är inte sant. Eller om det är jag som inte orkar prata tillräckligt högt. Så känns det som att jag får skrika. Alltså till slut får jag ont i halsen också. Jag ska ta lite honungsvatten. Om jag har honung. Även jag kan ta en sån där, vad heter det, halstablett i vatten. Det funkar också. Så ja, återigen, jag klagar och klagar och klagar. Men samtidigt, jag har fixat madrassen nu. Så jag tjänade in där då, typ 1700 spänn. Nice! Hopikar man allt på. Och dammsög. Och den klarade snifftestet sen. Så det får godkänt. Då måste jag bara hitta benen. Och försöka tvätta upp den här bäddmadrassen som är ovanpå. Det står att man får inte tvätta, men det skiter jag i. Jag testar ändå. Det känns som att jag skulle vilja ha ett durkslag typ istället. Liksom att sila över. Varför tänkte jag inte på det? Men jag har inte fin maskigt. Jag får ju på strumporna. De sa att jag skulle ta bort svettlukt, så det kan ju vara bra. Jag skriver det helt ättiga på det här nu så jag riktigt fräser, men då blir den ju blöd. Det står ju att jag ska ta bort kiss och svett. Men det är ingen som har kissat på de här. Så den ska suga åt sig fukt också, det här bikarbonatet tydligen. Och om man vill att den ska dofta godare så kunde man ha lite eterisk olja i det här. Inte parfymolja utan eterisk olja, typ lavendel eller vanilj eller något sånt. Jag tror det var vanilj de rekommenderade. Alltså, då luktar det ju glass, då får man ju inte sova. Drömmer man ju bara om glassbilen. Då får man väl sopa lite. Innan man dammsuger så att dammsugaren får spunk. Det blir för mycket damm i den. Räcker det? Och det känns som att jag slösar bikarbonat. Alltså, det är billigare än att köpa en ny madrass. Ja, när min pappa kommer och ser det här, då funderar han något stort. Va? Har jag en blund av det här? Bikarbonaten, ja det blev väldigt smurigt på golvet. Men dammsugaren fick jobba. Jag är så tacksam över vår dammsugare också. Den är så nice. Jag har återigen försökt att hjälpa pappa på 1177 och fixa så att han kan få en blodtrycksmedicin som funkar. Han har ju sina blodtrycksmätare hemma, men blodtrycket har gått ner sedan han fick medicineringen. Och jag kommer inte ihåg vad sorten hette, men när han fick blodtrycksmedicin tidigare så funkade inte den sorten de skrev ut först, utan sen fick han en april. Så nu har jag bett dem via 1177 att de ska skriva ut den kanske. Åh, jag ser en katt. Den går över vägen. Det är inte en helsvart katt, så det är lugnt. Den har vita tassar. Det är ingen idé jag vrider kameran och visar, för den är för långt bort. Vi ser inte den. Hon försvann bakom en buske. Nåja. Sen hans fötter. Alltså, de är så fulla med fotsvamp, så det är inte sant. Jag kan bara inte liksom fixa till det själv. Så det måste de hjälpa han med. Och det här att han är så virrig nu. Jag tror det är stressen. Och det är mycket mitt fel och situationen vi lever i. För att, okej, vi har ju nyss fått pengar. Men då var det så mycket återigen så att allt är slut nu. Jag kommer få en lite grann till. Jag tror det var en 1000-lapp till. Och min pappa en 1000-lapp till. Så då kan man betala elen. Hur mycket tror ni det blir kvar då? För att det som händer, det är att nu är det typ som i sluttampen på min pappas skuldsanering.
Och det är många så här bolag som har börjat skicka vad ska man säga, gamla skulder som egentligen ingick i skuldsaneringen, men de hävdar de inte gör det. Så nu är vi skiträdda att de ska skicka det till kronofogden och så sen går allt om inte att han får tillbaks alla sina skulder. Så vi har börjat beta av sådana räkningar för att vara på den säkra sidan. Och de är inte billiga. Men vad ska man göra? Man måste ju. Men jag har varit i kontakt med kronofogden. Jag har fullmakt för att kunna göra det. Alltså från pappas sida då, för han hatar att prata i telefon. Det gör jag med, men jag måste ju. Mycket därför jag är så stressad och ingenting funkar, för jag gör saker jag egentligen inte orkar. Eller klarar av. De har sagt gång på gång att nej, men det är lugnt. Vi har ju frågat de företagen vilka skulder de har. Men de fortsätter, de här bolagen, att hävda att nej, den skulden uppkom efter skuldsaneringen. Vilket inte stämmer. För tittar man till exempel på datumet när det är fakturerat, så är det innan. Men de har tydligen inte skickat ut första fakturan förrän efter. Så jag är så orolig och så rädd. Och det minneskortet blev fullt. Hoppas att den spelar in det första. Nu kommer jag inte ihåg vad jag ska säga. Men så ekonomin är fortfarande lika kaos. Och det är jättejobbigt att skapa jättestor stress. Och jag orkar inte vardagen. Pappa är jättedålig på det här att ta emot hjälp. Och jag förstår han. Alltså det har ingenting att göra med stolthet. Utan det har att göra att inte vilja vara i vägen. Och inte vilja att andra ska behöva göra något för en själv. Jag är lite grann så själv. Jag kände att folk hör av sig hela tiden. Men jag vill hjälpa till. Kan jag hjälpa till? Och jag bara, gör det du känner att du vill. Då blir det ingen hjälp. Samtidigt man ska klara sig själv. Det får man höra till höger och vänster. Och det är liksom det som sån press och så stora krav på mig. Och jag känner mig så svag. Att fixa madrassen. Laga ärtsoppa. Guida pappa på telefon. Det tog mustern ur mig. Jag är helt färdig. Klockan är 2 på natten och jag sitter här. Jag kan inte varva ner. Det gör ont i kroppen och i själen. Men jag har helt gjort upp planer på att ha en bästa kompis eller att någon gång ha en partner, för jag tuger ingenting till, känns det som. Jag kan inte fixa någonting. Och jag är så rädd nu när Reon ska börja elda att allting kommer att bli pekka igen. Jag får avvakta så här med filter till luftrenaren, för jag har inte råd just nu och jag känner att jag behöver egentligen inte det kanske förrän när Reon börjar. Så det får vara tills dess. Så det här är många andra utgifter, men det får vara. Jag måste ta dag för dag nu. Försöka få ordning på situationen. Nej, men jag hoppas att vårdcentralen kan hjälpa min pappa nu. Och att det inte var något fel på hans hjärta nu när han får provsvar. Så att det inte blir någon mer operation eller så kring det. För det tror jag inte han pallar. Jag är bombsäker på att han egentligen skulle må bäst av att få lite antidepressiva. Skulle jag också, men jag ska berätta vad som hände kring det. Jag gick ju så här terapi. Ja, då tog ju den psykologen semester. Vad hände sen då? Jo, då hörde jag inte av mig tid efteråt. Så nu har jag ingen terapi längre. De drog in den. Nej, då får jag söka på nytt igen. Det känns inte så kul att börja om från början. Börja om från scratch. Och boendestöd, samma där. Jag pallade inte att ha något schema lagt så att någon kom hem hela tiden. För att det var så många dagar. Jag kände att jag orkar inte ens kliva upp i sängen den utsatta tiden de skulle komma. Så då fick jag avboka / omboka. Och det kändes så taskigt. Så när det då ska förnyas, då kom vi överens om att det är nog bäst att inte förnya det, för att det stressar ju skiten ur mig bara. Så jag har ju försökt att fixa upp lägenheten och allting själv, och det har blivit mycket bättre. Det är mycket mer ordning inne. Fortfarande jättejobbigt att kasta skräp, för det är liksom så här, tänk om jag behöver det. För jag har inte råd att köpa något nytt. Jag vill bara att livet ska vara tillbaka som det var när man var i postboda. Jag var inte lycklig, men det funkar. Jag kräver inte att vara lycklig, men jag vill ha en vardag. Där man inte vaknar upp varje dag och känner att ska jag ha mat resten av månaden? Ska det komma någon stor räkning nu så att allting bara schapperar?
ska jag kvävas i sömnen för att jag inte kan få luft? Alltså, fattar ni? Det har blivit så här att när man blir riktigt nere och känner att allt är kaos, då är ingenting kul längre. Det är saker som jag var bombsäker på tidigare. Det känns som att felar man kring det. Och det är inte kul. Det känns som att hela mig har försvunnit. Det känns som att jag gör misstag hela tiden. Hela tiden. Vad jag skulle vilja ha hjälp med, det är ju faktiskt om någon där ute har mycket tid över, en tjej, kvinna helst, och är duktig på såna här där man säljer t-shirts och muggar och sånt, merch, kan använda såna sajter och veta om jag har jättemånga idéer så här till muggar med citat jag vill börja sälja. Man delar naturligtvis då på det man tjänar. Det skulle kännas lite taskigt om man skulle ta 50-50. För jag gör ju inte så mycket. Jag gör bara citaten och gör PR för det hela. Det är ju den andra personen då som gör grovjobbet och lägger upp bilderna på sajten. Och sköter shoppen liksom. Men det skulle vara helt transparent. Alltså jag skulle dela alla kontouppgifter kring det hela. Så om någon har tid över och är verkligen kan gå in för det och inte bara ge det en två veckor och sen bli less på det och dra, utan verkligen kanske satsa på det tillsammans med mig, mejla mig då, snälla, men du måste vara genuin och på min sida helst, så att det inte blir så längre ner att det visar sig vara en hater som bara lurar en. Men ja, det vet jag faktiskt, en jättekänd TikTok-kreatör som anlitade den personen trodde var en bestis att sköta om merchen, för att den här TikTok-creatorn var sjuk och orkade inte så mycket. Men det visade sig sen att den personen som skulle hjälpa till ljög om försäljningssiffrorna och behöll det mesta själv. Lurade den här TikTok-creatorn på jättemånga olika plan, inte bara kring pengar, utan det emotionella och det sociala också. Så det finns scumbags där ute. Nej, men nu ska jag gå in. Det här var en jättekonstig video. Klaga. Men jag försöker verkligen se det positiva. Och det positiva just nu är att jag börjar få ordning i lägenheten. Att jag börjar våga kasta saker. Det känns jätteskönt. Det man är stressad, då funkar inte det. Så jag hoppas stressen lägger sig. Och ekonomin blir bättre. För jag vill kunna flytta också. Och det här att kunna köpa pappa en bulle bara. Fatta, så nice. Och men det här ibland när man ska ha ett porto. Ibland har man inte porto. Porto blir ju skitdyrt, by the way. Men jag hoppas att ni mår bra. Och gör ni inte det, kom ihåg att det blir bättre. Svacker har alla. Har man inte det, då är man konstig. Då är man nog inte mänsklig. Och det är helt okej att vara ledsen. Det är helt okej att få panik. Det är helt okej att ha dåliga dagar helt enkelt. Men jag är på er sida. Och jag stöttar er så gott jag kan. Och jag tycker inte snett om er eller att ni är knasiga om ni inte mår bra. Vi stöttar varann. I love you all. Och ser ni folk som är liksom illa ute eller mobbade, grip in. Vågar ni så grip in. Varför ska folk behöva må dåligt på grund av andra folk som inte har någonting alls i skallen liksom? Ja, men med det sagt. Lev och må, hej och då, och jättemånga krokiga bananer. Ni som följer mig på Instastory så kanske att vi skickade efter som Willys, för det är billigare att ladda brev på bananer. Jag köpte så många bananer. Men de är snart slut, för jag var liksom svulten på bananer. Så det är typ en och en halv klase kvar av 4. Vi hörs. Puss och kram. Alltså, aj. Kolla min hals. Nyvaken på ett jättekonstigt sätt. Alltså, det går inte att sova
universum hatar mig, känns det som. Titta på rött, där den värsta så röda pricken. Vet ni vad som hände innan jag skulle gå och lägga mig? Aj. Så var det en geting. Det har kommit jättemycket getingar på senaste tiden, för jag har jämt upp fönstret typ när det går värre. För att det är hon inte heller. Så jag smällde den med en flugsmälla. Men sen hittade jag inte åt liket. Och jag letade och letade och letade och letade. Sen nu när jag låg och sov så kände jag att det kittlade något så här på halsen så jag ska klia så här, ni vet. Och då kände jag, ah vad det brände till. Och så sen kände jag en tagg så här som jag drog ut och så här. Då fattade jag att det var getingen som hade överlevt och ramlade ner på golvet. Så det var därför jag inte hittade han. Jag trodde han hade ramlat ner i slaskon. Och han kröp tydligen över min hals. Och nu har jag blivit getenstucken för vad jag tror är den första gången i hela mitt liv. Och jag tänkte vilken tur att jag inte är allergisk eftersom det är så nära halsen. Men jag känner mig yr i huvudet. Det ska alltså sprit vara bra för sånt här. Det där med kloraxidin. Hade jag ingen alltså sprit? Nej, just ja, det har jag inte. Men jo, jag har det på ICA Maxi. Jag ides inte gå igår och hämta ut min Instabox-paket. Nu ångrar jag ju det. För att där är min shampoo och balsam. Och en flaska alltså sprit för 9 spänn. För det var så kort datum när jag var ute och köpte. Men jag tänker att det här får duga. Jag vill inte använda handsprit. Det svider nog hemskt. Det svider ändå något så fruktansvärt. Så vadå, ska jag inte sova nu heller då alltså? Min strävan efter ren luft always backfires. Aha. Nåja. Det blev ett konstigt avslut, men ja, sen getingen då tänker jag ju att okej, han dog ju verkligen nu. Nej, då går han och kryper omkring på min madrass ändå. Så smällde jag till han. Och då hittade jag liket igen. Det flög iväg. Eller lever han fortfarande? Är det någon sån här ghost-geting som går igen? Usch. Ja, jag är trött. Okej, nu när jag drar av lakanet på sängen så hittar jag den här idioten. I alla fall halva. Ja, själva svansen liksom, den försvann väl när han stack mig. Dumskalle. Gå mot sin egen död sådär. Nåja. Tack för att du tittade.